Varsågod. Herr talman, statsministern. Magdalena Andersson står ju här som statsminister idag, men också som tidigare finansminister under 7 år i en socialdemokratisk regering. Det är resultatet, herr talman, av Magdalena Anderssons prioriteringar och ambitioner som vi ser idag med skenande kriminalitet, kravaller och bilbränder, upplopp och stenkastning, grova brottslingar som går fria på våra gator, sossepriser på el och drivmedel, sossepriser på mat, pensionärer som tvingas flytta för att de inte klarar räkningarna, människor som dör i väntan på den vård de behöver. Det här är alltså resultatet av 8 år med Magdalena Andersson vid den yttersta makten. Är Magdalena Andersson nöjd med detta? Tack, statsministern. Herr talman, kriget i Ukraina påverkar hela Europa, ja faktiskt hela världen. Vi ser hur svårt det är för lastbilschaufförerna i Spanien med de höga priserna på bensin och diesel. Vi ser hur tufft det är för barnfamiljerna i Tyskland med de höga gaspriserna. Där är det en avgörande för de tyska elpriserna. Vi ser i utvecklingsländer, inte minst i Afrika, hur de allt högre matpriserna riskerar att leda till fattigdom. Vi ser hur det också påverkar oss i Sverige med högre matpriser, med högre bensin- och dieselpriser och med högre elpriser. Det här är tufft för många svenska familjer och det är någonting som de delar med andra familjer runt om i världen och har sitt ursprung i Putins krig mot Ukraina. Tack, Jimmie Åkesson. Ja, herr talman, då kan man ju fråga sig varför Sverige har just Sverige, lilla Sverige här uppe i norra utkanten av Europa, har de högsta dieselpriserna i världen. Om det beror på Putin eller om det beror på att Magdalena Andersson har suttit vid den yttersta makten i 8 år, det får väl väljarna avgöra om några månader när det är dags för val. Jag frågade egentligen om Magdalena Andersson är nöjd med utfallet av sina 8 år i dessa båda positioner som hon har haft. Jag vet inte, hon svarar inte på det, men jag tolkar det som att hon kanske inte är helt nöjd ändå eftersom hon just inte svarar på det. Då är frågan så här. Vad talar för att någonting skulle bli bättre med ytterligare 4 år när man har haft 8 år på sig? Vad talar för att samma Magdalena Andersson som har skapat alla dessa problem som vi ser i det svenska samhället idag också är rätt person att lösa alla dessa problem? Herr talman, när blev det en god idé att sätta räven till att vakta hönshuset? Tack, statsministern. Slutreplik. Herr talman, ja, ibland kan oppositionen låta som ett hönshus, det stämmer. Med det sagt, det finns så mycket som jag skulle vilja göra. Vi har lagt fram så många förslag i riksdagen som hade kunnat skapa ett bättre samhälle. Ett mer sammanhållet samhälle, hade kunnat ta itu med problem, men som har stoppats av en nej-säga-riksdag. Vi hade kunnat haft mindre klyftor i Sverige. De allra rikaste hade kunnat bidra mer för att hjälpa nu pensionärerna, funktionsnedsatta, barnfamiljerna i det här läget. Men det har Jimmie Åkesson och de andra oppositionspartierna stoppat. Men det finns en möjlighet efter den 11 september att ge ett större stöd till regeringen och till Socialdemokraterna. Vill man att vi ska kunna ta itu med Sveriges problem med ett brett stöd i Sveriges riksdag, då ska man rösta på Socialdemokraterna. Möjligheten finns.